Hej och välkomna till världsmästerskapen i Go. Då ska vi köra igång då. Det är Yokohama Takasashi versus Hamara Kujikondo. Och ja, där är de igång. Oj, vad snabbt det går. Du, de är på G idag, säger jag. Aj, det ser inte bra ut för svart. Vad gör han? Han gör en barriär. Oj. Du, de är helt galna här. Ja, svart ser ut att kunna ta. Nej, det här går inte för Kujikama. Du, det går åt helvete. Får han någon nu då? Och där fick han några. Oj, det ser. Nej, det är ja. Slutresultaten. Ja, 29-10. Ja. Nej, 13,5 och svart förlora. Ja, tack och god natt. Syns nästa vecka.